går då på dig! Nu tycker jag vi ska ta och sätta igång och skriva lite så att vi kan upprepa även våran himmel. Jag har förberett lite grann som min gamla fysiklärare sa och vi tar och gör ett material som vi kallar för Create Material och kallar det för himmelmaterial. Okej, mitt himmelmaterial ska använda min Sprite som jag har tillverkat. Jag drar och släpper den på Albedo Map 2. Så där ser mitt himmelsmaterial ut. Urtjusigt om jag får säga det själv. Jag behöver nu skapa mig en drös med sådana här himmelbilder. Så jag tar och börjar med att göra en Empty. Nolla ut positionen för den där. Kallar en liten grupp för himmelsbitar. I himmelsbitar vill vi nu ha en kub, så vi tar och skapar en 3D kub. Himmelsbit får vi väl kalla den där. Vi ska, det här kommer att bli en himmelsbit. Nollar ut positionen för den till att börja med så att den är i origo, vilket är ett bra ställe att ha saker och ting på. Min himmelsbit vill jag ha, inte i storlek 5 eller storlek 6 som de andra var, utan min himmelsbit vill vara 7 stor, så vi tar och ökar sizen till 7 i X och Y-led på de här. Hur ska den då se ut? Ja, vi tar väl vårat material av typen himmelmaterial, drar och släpper på den där. Ser att himlen blev upp och ner så vi tar och roterar i Z-led 180,00000 stycken grader och på det sättet så kommer den åt rätt håll. I alla fall våra, våra, våra moln kommer åt rätt håll. Jag vill tagga den här också, så jag lägger till en eh, ny tagg som vi kallar för himmel. Och eh, min himmelsbit får vi nu tagga som just himmel. Så! Nu känner jag att himmelsmaterialet är helt fine. Vi har en 3D-box-collider på den här. Det vill vi inte ha, så remove Component på den där. Vi lägger till komponenterna Readed Body och vi lägger till komponenten Box Collider, båda dessa i dess två D-versioner. Ridded ska ju naturligtvis vara av typen kinematic. den ska ju inte ramla ner så att säga. Och på Box säger vi att det här ska vara en trigger. Om vi återigen tittar i vår 3D-vy så ser vi... Där ser vi att den här himmelsbiten ligger liksom och tar upp bollen nästan. Vi behöver flytta tillbaka vår himmelsbit en liten sväng så att den ligger framför bollen. Hur mycket ska vi då flytta? Ja, det spelar ingen större roll, men om vi tittar på vår landskapsbit så är den flyttad... Eh, var har vi den? landskapet i sig är flyttat 1,67 bakåt. Vi skulle kunna ta och flytta himmelsbitarna 1,67 bakåt också. Men som sagt, det spelar ingen jättestor roll. Det viktiga är ändå att de ligger bakom bollen. Så, vi har fått en himmelsbit, återvänder till tvådeläge läge så att vi kan se det här lite trevligare. Här har vi våran himmelsbit, den tycker jag ser bra ut. Vi går till Prefabs och drar ner våran himmelsbit för nu har vi en prefab av hur en himmelsbit ser ut. Jag kan ta bort den här originalet, det spelar ingen större roll. Nu är det dags att eh, dra in lite himmelsbitar här. Jag brukar göra som så att jag drar in en himmelsbit ungefär där. Jag vill ju ha en som ligger bakom kameran också så jag tar min himmelsbit, duplicerar den där och slår på mina riktiga Gizmos. Min första himmelsbit lägger jag så att den är utanför kamerabilden, ungefär så där. Snygga till värdena, kan det röra sig om minus 14? Det blir jättebra. Minus 14 och bredden på de här är, jag brukar nöja mig med att räkna lite, rakt upp och ner. Så vi tar väl ungefär där ska den vara. Om vi tittar på siffrorna, minus 7 borde det vara. Bredden på en pryl är ju 7 och om den andra ligger i minus 14 och så plussar vi på 7 så kommer vi till minus 7. Strålande, vi tar och gör en, en ny duplicate, lägger en ny himmelsbit ungefär där. Duplicate. Duplicate. Och nu är vi utanför bilden. Vi lägger på en bonusbit här borta så där. Nu ska vi tajma in dem exakt. Minus 14, minus 7 och nästa borde landa i 0. Nästa igen borde landa i 7. Nästa igen, hör och öppna. 14. Och den sista biten vi har 14 plus 7 är 21. Så nu har vi även en himmel som ser ganska trevlig ut om jag får säga det själv. Vi sparar den där scenen och hoppar in i kodeditorn. Lite Ctrl C Ctrl V programmering så att vi även sparar undan det här med himmelbitarna. Vi skapar oss en variabel antal himmelbitar och vi skapar en himmelsbitsbredd. Känns som jag uppfinner ord på löpande band här. Okej okay, okej. Okay. Copy på det där och den här gången är vi intresserade av saker som är taggade som himmel. Kopiera den där och den här gången är vi intresserade av Återigen saker som vi taggade som himmel. Kopierar här nere och eh, se till att det nu är himmelgrejer vi vill leta efter. Och... Eh, oh! Landbitsbredd det ska det inte alls stå. Himmelsbredd är det vi vill räkna ut. Höll jag på att kopiera för fort här. Antal landbitar är det ju inte vi vill ta reda på när det är himlar vi letar efter, så himmelbitar är det ju. Och himmelbitar där. Så, antal himmelbitar är det ju det vi ska ta reda på sen. Och... Eh, tar och skriver det här. Himmelbitsbredd gånger antal himmelbitar. Så. Nu får vi titta här. Vi kollar om det är en himmel. I sådana fall räknar vi ut himmelbitsbredd gånger antal himmelbitar. Nice! Här uppe, när vi har träffat på någonting som är taggat som himmel, så är det himmelbitsbredd vi tar reda på. Och eh, antal himmelbitar tar vi reda på där. Eh, jag brukar faktiskt vilja skriva eh, lite kommentarer bara för att göra det lättare för mig själv också. Eh, hur många av de olika sakerna är det? Och sen eh, en liten kommentar. Hur breda är de? Sen kan man ju fortsätta att kommentera här. Kommentera är bra för då kommer man ihåg vad man har gjort själv om ett tag längre fram i tiden. Så. Vi tar och ser om detta verkar funka nu om vi har skrivit rätt. Så där, vi ser att marken repeterar sig. Landskapet repeterar sig. Och himlen repeterar sig. Kors i all sin dar, ska det här verkligen funka? Ja, Det verkar inte bättre. Saker och ting verkar funka och den verkar repetera sig precis som jag hade hoppats på. Jag har fått till eh, så att eh... Färgen på himlens undersida matchar mot färgen på landskapsbitens ovansida och på det sättet ser det faktiskt ut som om, om, om det här är en bit som vi håller på att repetera men jag ville separera de här bitarna så att vi har mark för sig, landskap för sig och himmel för sig för då, då kan vi göra lite roligare saker med det här vad det lider men på det sättet så då tar vi och kopierar en del av det vi har skrivit för att repetera även hur himlen skulle kunna tänkas se ut.